Välkomna! Magnus heter jag. Det är mig ni ser på bilden. Idag tänkte jag att vi skulle titta lite på det här med fettavskiljare. Vad är då en fettavskiljare? Ja, i det stora hela så är det egentligen bara en tunna med tre stycken skiljeväggar inuti som bygger på att fett är alltså lättare än vatten, så vattnet trycker upp fettet och andra partiklar som inte är fett, de sjunker ner till botten. Vem är det som behöver en fettavskiljare? Idag är det så att alla som serverar någon form av mat, producerar mat, behöver en fettavskiljare. Vissa lokala regler kan gälla, så det är lite olika från kommun till kommun, men generellt så behöver alla en fettavskiljare. Hur ska jag då veta vilken fettavskiljare jag ska välja? Det är ju så att olika restauranger är ju olika stora. Och då är det den här formen som gäller. Det är alltså det dimensionella flödet beräknas av summan av det sannolika flödet från installerad utrustning. Det här har alla experter tjänat pengar på jättelänge. Man åker ut, man mäter flöden i olika kranar. Men där har vi gjort det lite lättare för er att välja. Idag kan man bara titta på hur många portioner mat serverar vi per dygn. Och efter det så väljer vi vilken fettavskiljare vi ska använda. Ska ni bygga en restaurang och inte vet hur många portioner, så utgår man ifrån antal sittplatser gånger 3. Så har man en 66 sittplatser så är det cirka 200 portioner per dag. Och då behöver man en fettavskiljare som släpper igenom 2 liter vatten per sekund. För att spara pengar och göra jobbet enklare har vi skapat kompletta paket där man får komplett allt som behövs för att installera en fettavskiljare. Vi har det lilla paketet som är för restauranger som serverar upp till 200 portioner per dag. Och det är ju givetvis 10 års garanti på det här. Allt ingår. Vi har det på lager. Och det här är det roliga. Priset 24 995 inklusive att vi skickar det till dig. Beroende lite på vart ni bor. Norra Kiruna och så vidare. Det är klart att där kanske vi måste titta lite på kostnaden för transporten. Men södra Sverige, gratis frakt. Så nu kan vi med gott samvete skydda naturen. Med våra bekväma paket kan du redan efter några dagar ha ett fullgott avloppssystem. Vi har även det stora restaurangpaketet. Vi har det stora restaurangpaketet som man gräver ner om man inte har en källare att ställa den här i. Hur går flödet till då? Jo, så här ser det ut. Stopp, du behöver installera en fettavskiljare. Okej, säger kocken. Vart hittar man en sån? Man går ut på nätet, googlar, söker efter fettavskiljare. Wow! Så hittar vi fettavskiljare.net. Och här ser du våra paketpriser och villkor som gäller för att köpa. Lyft luren eller lägg en beställning via kontaktformuläret. Så redan efter ett par dagar så har vi det på en transport till dig, till hela Sverige. Fraktfritt, nästan överallt. Så, fettavskiljaren kommer till dig. Be en kompis som är rörmokare. Eller ring den närmaste rörmokaren där du bor. På så sätt sparar du massor med pengar. För som det har varit innan så har det suttit specialister och åkt. Men de här paketerna är så enkla att installera. Så vilken rörmokare som helst vet hur man gör. Så nu kan du vara trygg utan problem kunna koncentrera dig på att laga god mat och med gott samvete. Alla älskar ju rent vatten. Tack för mig. På återseende.